Eller jag sitter här utanför Solarmagn och Välbasté. Och jag och orkesterkammare har haft vänningarlevo nu i en liten vecka och vi har tränat till affära turné nästa vecka. Vi skulle spela konserter i Danmark. Så börjar vi att hitta upp för Mess.fo, 4 utsäldar KB-hallar. Och vi väljer att avsluta dessa vänningar levna som vi har haft där. Vi har bjöd några vin och konsert. Eller så har jag vänningar konsert. Och vi är väldigt spänt. Ordentligt. Om kan det vara som det var som man vill för. Den största delen. Konsert. But I'm so close now. So close to being free. Det är alltid konserterna. Stackars Mess.fo alltså. Det är bara riktigt vad jag pengar nästa alltså. Ordentligt supergott. Första reaktion, ordentligt fett. Vad cool. Hur var det gott? Fett stämningar och fett ordentligt cool. Störtligt. Det är gott. Det är onödigt. Ja. Först onödigt. Det Mikael är tjej där rätt instrumenten. Man är byggt sli och ja. Locka mig till att höra på det här. Ja, det var ordentligt gott. Ordentligt. Hur? Det är okej. Det är cool. Faktiskt. Eivør kan rocka. Jag hade faktiskt att det var lite grann. Det var det ska jag faktiskt.